Vi pratade innan du kom om så här, vad är skillnaden på veganskt och vegetariskt och liksom allt det här. Och Stockholms vegetarian. Man kan bli lite förvirrad, eller hur? Ja, och provocerad. Och provocerad, ja. Jag vill bara först säga att jag sysslar med skolmåltider i Lunds kommun. Och Lund är ju en stad som inte ligger så långt härifrån. Och, Lund! Ja. Vi har en tävlande från Lund. Kan vi inte få en extra applåd för Martin? Yes. Kom igen! Jag trodde han var från Malmö. Han är så från Lund. Vi säger att han jobbar i Lund i alla fall. Mm. Ja, men den här förvirringen, den är stor runt vad är nu de här vegetariska begreppen för något. Man kan väl säga så här att det finns lika många varianter av vegetarianer som det finns namn på det. Semi, demi, lacto-ovo, lacto och så vidare. Och vad är då vad? Ja, men om vi säger att vi alla är blankostätare från början och så tar man minus fisk, då blir man demi. Vad blir man? Demi. Demi. Inte demi more, utan demi vegetarian. Stockholms vegetarian. Ja, precis. Stockholms vegetarian. Är det det som är Stockholms vegetarian? Ja. Jag är vegetarian, men jag äter fisk. Förlåt? Jag är vegetarian, men jag äter fisk. Ja. Lax kan jag ta. Laxsallad. Ja, och kyckling har jag också haft en hel del vegetarian och säga. Mm. Ja. Och skaldjur. Kyckling är gott. Och så lite grönsaker till och kyckling. Mm. Nu tycker jag ni är lite taskiga här mot Stockholms mentalitet. Ni är också bra i Stockholm, det funkar bra. Men jag tror att det viktigaste är att fråga den som säger att jag är vegetarian. Att fråga, vad menar du då? Vad äter du för någonting? Vad kan jag få bjuda på? För det finns väldigt många olika varianter. Men lacto-ovo, vad betyder det? Det är mjölkprodukter och det är ägg. Så man hör någon som säger att jag är lacto-ovo-vegetarian, då äter man så vegetariskt och så äter man också ägg och mjölkprodukter. Och det är den vanligaste. Så det är inte samma som laktosintolerant, för då är det bara laktos. Då kommer vi in på ytterligare ett intressant område, men nej, då brukar man nog undvika mjölkprodukter eller välja mjölkprodukter med minus laktos, för det finns såna också. Men du hade ju en fin definition på vad ägg egentligen var tidigare. Jag kastade ju med att ägg är alltså hönans mens, men fick sen veta av en ägg- och mensexpert att det stämmer inte. Utan Nej. Det är alltså helt vanlig ägglopp. För jag tänkte att det är ju ägg som inte blir befruktade. Men då sa hon det till mig att jo, det är ganska många av de äggen vi äter som är befruktade. Så att det är inte mens utan foster. Om vi har några äggproducenter här idag så kanske det kan komma en liten inbjudan att titta närmare på äggproduktion. Ja, för det jag har varit på strutsfarm. Tyckte det var väldigt kul. Jag kommer gärna till kyckling och... Vi hade inte hunnit käka frukost för det tillfället. Och just då kände jag, omelett, nej, inte just nu. Nej. Jag kände bara, gärna. Mm. Ja, nej, men du ska fortsätta. Men, och vegan då? Och vegan, det är ju det vi måste reda ut också. Vad betyder det att vara vegan? Ja, men då äter man ingenting som kommer från djurriket. Och det kan också innebära att man undviker till exempel godis med gelatin i. För gelatin utvinner man ju från djur så att säga. Eller det är en djurprodukt. Så det gäller att fråga. Vad är det för någonting som du menar när du säger att du är vegetarian? Finns alla varianter? Minus fläsk hade vi många också, alltså om man är muslim. Sen är det många som även inte av religiösa skäl kör minus fläsk för att de tycker att det är äckligt med grisindustrin. Precis. Och svinindustrin. Vad kallas det? Ja, men minus fläsk brukar ju visa i storkökssammanhang helt enkelt för att vara väldigt tydlig. Men det är det som är så intressant också att vi gör ju våra matval inte bara för hälsan, inte bara för religionen eller etiken, utan oftast är det en blandning av alla de här sakerna. Så att det finns många anledningar till att inte äta eller att äta, och det gäller att ha en dialog om det, tror jag. Jag har ju haft och mött veganer tidigare i industrin, och då har jag fått ibland att nej, jag äter inte heller svamp. Att man har definierat svamp inte till växtrike, utan djurrike. Är det normalt eller vanligt? Eller har jag stött på en extrem variant av vegan då? Ja, det är en bra fråga. Jag har tyvärr inte koll på riktigt alla individer som är veganer. Man tänker väl på den här svampen i Super Mario som är så gullig liksom, och den vill man inte kanske äta. Det är helt, inte alls. Man får känslor för den. Med små ögon och skumpa. Men alltså, det är ju liksom, det blir ju lite lätt att man skrattar åt de här sakerna. Men för många människor så är det här det som ligger väldigt, väldigt, väldigt djupt inom en. Alltså vad man väljer att äta eller vad man väljer att tacka nej till. Och då måste man ha väldigt stor respekt för det, tror jag. I alla lägen, absolut. I alla lägen. Även om det gäller då så kallade levande svampar, tror jag. Jag tror alla ska få
uttrycka sig genom sitt matval. Så det är en bra sak att bry sig. Ja. Eller hur? Men lite kan man tramsa. Ja. Bara okay, lite. Men fallfrukterian då? Fallfrukterian, ja. Det skulle ju då vara en utveckling av det som faktiskt finns på riktigt, och det är fruktarianer. Men det är de som heter bara fallfrukt, är det samma? Alltså, även om man får inte plocka frukt, utan bara de som har... Det finns säkert den varianten också. Jag har personligen aldrig mött någon, men ser fram emot att göra det. Men fruktarianer är alltså de som faktiskt bara håller sig till frukt och bär. Och det, ja, då undrar man ju lite hur funkar det. Men ett tag funkar det ju säkert. Mm. Det är det, näringsmässigt. Tusen tack för den här utredningen. Tack så mycket. Supertack. Vi blev mycket klokare nu. Tack snälla. Tack så hemskt mycket.